Då ska jag kontrollera den här lösningen grafiskt. Jag trycker meny och väljer graf. Och så sen så skriver jag in den här funktionen, x i kvadrat minus 4x. Så där. Väljer Shift vid Window och mitt standardfönster. Så, där. Och så väljer jag Draw och då ser jag att jag får två stycken nollställen. Och Då kan jag hitta dem genom att trycka Shift och sen Gsolve. Och sen väljer jag Root. Här, F1. Och Då får jag den första roten x lika med noll och så trycker jag pil höger så får jag den andra roten x lika med fyra. Så det stämmer.